Beatrice Wallin, yes, på Skaftö. Mm-hmm. Särspel förra året, hur revanschsugen är du? Väldigt. Det var ju jättekul att spela särspel med Linn och Ingrid som jag har spelat massa tävlingar med. Så det var jättekul. Tyvärr gick det inte riktigt som jag ville. Men i år, nya insatser. Lite tuffare med vind. Banan spelas lite längre. Tiden har flyttats bak på några hål. Vilket gör det lite utmanande och nya liksom vyer. Det blir kul. Hur är schemat nu då? För det, blir det en proffsommar eller ska du tillbaka till FSU eller hur ser det ut nu sommar för dig? Jag åker faktiskt redan på måndag. Oj, nästa vecka. Mm. Så, och jag fick verkligen smöra för coach för att vara kvar denna veckan. Ja. För vi började skolan redan på måndag denna veckan, så det var att smöra och liksom, snälla kan jag få stanna hemma en vecka till. Det är ändå västkusten. Ja, och det, jag bor bara 1,5 timme härifrån så det var ganska nära. Ja. Och har ju spelat den här banan många gånger. Varit här med Frida Kinlund tidigare och vi har tränat mycket här. Då kan du linjerna. Ja, jag skulle väl inte påstå det, okay, men kan väl hålen. Ja. Lite i alla fall. Hur ser hösten ut? Ska du försöka kvala eller hur kommer du göra? Ja, det kommer jag faktiskt göra. Jag tog mig vidare till andra steget i kvalet på grund av college-rankingen. Ja. Så vi spelar där i slutet av oktober. Sen får vi se hur det går. Mm. Men min plan är att bli proffs efter college. För jag gör mitt sista år nu. Ja. Så jag blir klar i maj. Ja. Så, då kör du klart hela. Mm. Ja, men det är väl bra. Stort tack för att jag fick låna dig lite.